välkommen till den här videon. I denna videon tänkte jag dela med mig med er över vad jag äter under en vecka. Om du är exalterad på den här videon får du inte glömma att klicka på tummen upp så att jag vet att du är exalterad på att se denna videon. Prenumerera och klicka på klockan så att du får mina videos i ditt prenumerera-flöde. Till frukost idag så åt jag scone som mamma gjorde igår. Jättegott. Med smör och marmelad och så drack jag juicen, denna från igår morgon, äpple och jordgubb och kaffe med mjölk. Nu ska jag till skolan så vi ses vid lunchen i skolan. Ingen aning vad det blir så det blir en överraskning för mig och er, men nu ska jag dra till skolan. När jag spelar in detta klippet så är det torsdag eftermiddag och jag tänkte att jag skulle prata om det som jag har ätit under veckan. Under måndagar så behöver jag åka in till skolan för att ha lektioner hela dagen i skolan. Så jag åt min lunch i skolan och det jag åt som ni ser här är en kyckling med currygryta och äppeldricka till. Nu är klockan 16:30 och jag kom hem från skolan för ungefär en och en halv timme sedan. Och jag är jättehungrig. Jag blir aldrig mätt av mat i skolan eftersom att man äter så himla lite för att det är så äckligt. Så jag är väldigt hungrig så jag tänkte göra ett litet mellanmål. Jag tänkte att jag skulle göra en toast här med ost på och gurka. Jag brukar alltid ha ananas också men vi har bara en kvar och jag tänkte att jag inte ska öppna den för en skiva bara. Så jag ska testa att ha gurka istället. Och sen ska jag även ha oregano för det brukar vi ha till och det är väldigt gott. Här har jag då min toast med gurka och ost. Och sen så tänkte jag att jag skulle ta och dricka denna aloe vera jordgubb till. Alltså jag är så himla hungrig och jag är verkligen inte sugen på att dricka vatten till. Så jag tänkte att jag ska dricka denna. Den har varit i kylen väldigt, väldigt länge. Men den har bara legat där så jag tänker nu kan jag ta och dricka upp den. Så jag ska ta och dricka aloe vera jordgubb till min goda toast här. För min måndagsmiddag så åt jag 4 stycken kroppkakor med lingonsylt och smör. För många av er så tycker ni kanske det är väldigt konstigt att jag äter kroppkakor eller att ni tycker det är äckligt. Men jag kommer inte från Stockholm, jag kommer från Blekinge och där är det en väldigt populär rätt i Blekinge. Så jag tycker att det är väldigt gott med proppkakor. Under min tisdagsfrukost så bestämde jag mig för att jag ville äta det jag brukar äta till frukost och inte scones för att jag ville spara dem. Så jag åt kuddar med mjölk och en macka med ost och den ännu en gång god morgon äppel och
och jordgubbsjuice till. Min tisdagslunch åt jag hemma för att jag inte behövde åka in till skolan i tisdags. Men jag glömde att filma det, så jag har här på telefonen vad det var jag åt. För att jag har glömt redan. Men det jag åt var broccolisoppa med chèvreost och vitlöksbröd. Detta var rester från söndagsmiddagen vi hade. Det var jättegott och väldigt mättande. Och varmt och skönt. Så det var väldigt gott med denna soppan. Under min tisdag så åt jag också ett mellanmål för att jag var hungrig. Jag filmade även inte detta, men jag tog en bild så jag kan lägga in den bilden här. Det jag åt som är på bilden här är chia pudding med granola, kokosflakes, jordgubb, hallon och blåbär. Och sen dricka till är kaffe med skummad mjölk. Väldigt, väldigt god mellanmål. Onsdagsfrukosten så åt jag det sista sconesen. Så det var en gång scones med yoghurtmarmelad och godmorgonjuice. Eller så hade jag druckit upp den, så det är nästa juice. Men vi ser vilken juice det är här. Det var väldigt, väldigt gott. Min onsdagslunch filmade jag inte heller, men jag har skrivit ner det också här vad jag åt. Och det jag åt var spaghetti och köttfärssås med paprika, majs och gurka, och så drack jag bubbelvatten till. Det var så gott, alltså det var så gott. Och jag blev så ledsen när jag ätit upp och inser att jag glömde filma det till denna videon. Alltså jag blev verkligen jätteledsen, för det var ett mästerverk, det var jättegott. Och jag ville verkligen dela med mig av den lunchen, men jag glömde det. Så tyvärr har jag inget footage, men det var det jag åt. Nu är detta min onsdagsmellanmål. Eller snack, eller vad man ska säga. Jag har kaffe med skummad mjölk här i en Moomintrall-mugg. Och sen så, som lite att käka till, så har jag en corny big chocolate. Alltid tänkte de heter corny big, men den här är liten och jag gissar att de större heter corny big för de är stora och de andra heter corny bara. Men ja, en corny big chocolate. Till frukost idag, torsdag, så åt jag den vanliga frukosten. Alltså kuddar med mjölk, macka med ost och denna juicen. Konsten var slut, det fanns inget annat kvar. Så jag tog min vanliga frukost som också är väldigt god. Under lunchen idag så åt jag tortellini och det var väldigt gott. Nu är klockan 5:30 och jag har inte ätit något mellanmål idag. Eftersom att jag kom hem från skolan vid typ 4:30 för en timme sedan. Och jag ska äta om en kvart middag. Så jag ska äta en tidig middag, så det blir inget mellanmål. Men det blir middag. Och det jag ska äta till middag är jättegod pulled pork med hamburgerbröd och kanske pommes eller inte. Som sagt har jag inte ätit än, så det blir antingen minst pommes eller inte. Men i alla fall pulled pork med hamburgerbröd. Det är jättegott, så jag är sjukt taggad på det. Det jag åt igår till frukost var min vanliga frukost. Alltså macka med ost och flingor och mjölk och juicen. Något jag glömt att säga att jag tar varje
frukost eller morgon är min vitamintablett. Denna som ni har sett i bakgrunden till ett antal videos tar jag varje morgon. Så den tar jag även som sagt varje morgon för att få lite extra vitamin i kroppen. Till lunch åt jag ugnspannkaka, några rester sedan tidigare i veckan med lingonsylt och vatten. Det var en väldigt, väldigt god lunch. Till middagen igår så lyxade vi till det väldigt mycket och det blev hummersoppa. Min familj älskar hummer och det var väldigt, väldigt många år sedan vi åt hummersoppa, så det blev hummersoppa igår. Som ni kan se på en tallrik så är det ingen hummer i den och det är min tallrik. Jag gillar inte hummer eller skaldjur överhuvudtaget, så jag fick testa att äta hummersoppa. Tyckte det var lite sådär, men det gick att äta absolut. Jag hade inga hummerbitar i min soppa för att jag vill inte att det ska smaka extra mycket hummer om man kan ta bort det. Så det var en väldigt god soppa med gott, gott vitlöksbröd till. Alltså man gillar inte vitlök, så vitlöksbröd. Det var väldigt gott till. Jag drack det sista jag hade kvar i en ICA Selection lemonad, rekommenderar den väldigt mycket. Nu, jag kan visa flaskan. Här har ni lemonaden som jag drack igår. Den är extremt, extremt god. Som jag sa innan så var det bara lite kvar av den lemonaden, så jag drack även till denna drickan från San Pellegrino. Jag tycker denna drickan är extremt, extremt coola. Alltså, den är jättegod. Så jag rekommenderar också denna drickan. Detta var allt jag åt denna veckan. Som ni kan se så äter jag inte en perfekt kost med jättemycket grönsaker och massa sallader och sånt. Alltså, jag äter sånt jag tycker är gott och detta är saker som jag tycker är gott och jag hoppas att ni blev underhållna med denna videon. Om du gillade den här videon får du inte glömma att klicka på tummen upp så att jag vet att du tyckte om denna videon och så kan jag säkert göra en ny sån här video i framtiden. Prenumerera så att du får mina videos i ditt prenumerera-flöde och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video och det vill du absolut inte missa.